skaffa mig en sida och jag tecknar ett brev. Jag tecknar rubriken till brevet som lyder: jag saknar er frånvarande något år. Fan det svider den idag, ni vet hur ångesten den svider, men jag klarar mig bra. För alla gånger som jag tittar på min telefon, tankar den i bilden, men jag bölar bara mera då. Hade bild på min vägg för ett tag, det synes rubbade mig inifrån, för jag ser ju en massa drag ifrån mig själv som ett barn. Vill bara vända mig och börja på en start, starta mig om på nytt som en bror, som en son, som bara skörde sina grejer, men det funkar inte så. Så nu viker jag mitt brev, tecknar namn, torkar tårarna över raden och så tecknar mitt namn. Slicka limit och så viker ihop, jag skickar brevet genom bitet för att säga förlåt.